Nu ska vi prata om ekvationer. Men jag vill bara påminna om att innan har vi pratat om uttryck. Och det är bra att man inte blandar ihop uttryck och ekvationer. Det är lätt att man gör det. Om vi tittar här. Detta är ett uttryck. Vi har inget likhetstecken. Att det är lika med något x eller något sånt där. Och x:et i ett uttryck kallas för variabel. För att x:et kan variera. Och nu kommer vi till ekvationerna. Detta är en ekvation. 4 plus x. Och så står det ett likhetstecken där. Och en 8 eller någonting. Alltså man kan ha andra siffror och bokstäver här. Men då är det så här. Här finns ett likhetstecken. Det fanns inte när vi hade uttryck. Och x kallas vid ekvationen för obekant eller okänt tal. I ett uttryck kallas det för variabel. För att i ett uttryck så kan x variera. Men i en ekvation så kan det vara. På högstadiet så är det typ ett tal. Alltså x är ett värde. X kan vara fler än ett värde, men det kan inte variera hur som helst. Så därför kallas det inte för variabel här, utan det kallas för obekant. Och sen blir det också så här, när vi har ett likhetstecken där så har vi vänster led där och höger led där. När vi hade uttryck så hade vi inte vänster och höger led, för vi hade inget likhetstecken. Så det är bra att känna till det här att vi har uttryck och vi har ekvationer, som att blanda ihop det här. Och X kallas olika. I ett uttryck kan x variera. Variera innebär att det kan ha olika värden. Men i en ekvation har x ett värde. Om vi tittar här. 4 plus x är lika med 8. Då måste x vara 4 här. X kan ju inte variera här. Det var 15, 20 och minus 10. Men i uttrycken kan x variera. Så i ekvationerna så är det en obekant, ett okänt tal. Och nu på högstadiet så är det att x är ett värde. Det kan vara mer än ett värde, men vi räknar inte med det. Vi säger att det är bara ett värde. Nu ska jag visa en ekvation med lite mynt och sånt. Om vi har 3 här, plus, så är det en plånbok. Alltså det är x, det är någonting, någon obekant. Det ligger pengar här, men vi vet inte hur mycket. Plus den här plånboken är lika med 7 kronor. Hur mycket ska det ligga här i då? Ja, det är 4. Så om vi tittar här så ska det finnas 4 kronor här i den här plånboken då. Det fanns 4 kronor. Så det okända talet, det obekanta talet var 4. Så x är lika med 4 i den här ekvationen. Och att en ekvation ser vi att vara ett likhetstecken. Vi har vänster led och vi har höger led. Och x var obekant. Det var ingen variabel här. Nu har en till ekvation där jag använt pengar. Vi har 2 kronor. Och så ska jag lägga till 2x. Och x är ju samma. Och x, så, men det är i alla fall den obekant. Och det ska finnas lika mycket pengar i varje. För det är 2x här. Och detta ska bli 42 kronor. Vad är x då? 2 är ju här och 2 här. Så de kan strunta i då. Här är det 40 kronor. Det är ju 2 20-lappar. Därför måste det finnas en 20-lapp där i. Och en 20-lapp där i. Så då, om vi tittar här, om då finns det ju en 20-lapp här i. Alltså är x lika med 20 här. Men vi hade, i det här fallet hade vi 2x. Så vi kan ha flera stycken x. Vi kan ha en halv x och så vidare. Men i det här fallet då så var x lika med 20. När vi löser ekvationer så lär man sig oftast först pekfingermetoden. Och sen så är det balansmetoden. Pekfingermetoden går ut på att vi har en ekvation. Sen håller vi pekfingret över här. 4 plus någonting ska bli 8. Ja, men då måste ju det vara, ja, det måste vara 4. Pekfingermetoden går bra när vi börjar med ekvationer. Och det är bra kanske för att förstå. Men sen måste man lära sig balansmetoden. För man kan inte hålla alla fingrar sen. Och det kommer ju väldigt svårt. Balansmetoden innebär att vi tänker att vi har en balansvåg. Och sen gör man samma sak på varje sida. Vi gör samma sak på vänster led som på höger led. Och då kan vi också tänka att plus tar ut minus och gånger tar ut delar med. Och tvärtom, delar med tar ut gånger och minus tar ut plus. Att vi har de här mot varandra kan vi tänka. Om vi har här nu då, så är det så här. Med balansmetoden vill vi ha x ensamt. Vi vill ha bort 4:an. Ja, men hur ska vi få bort ett positivt tal? Jo, vi tar minus. För minus och plus är mot varandra. Så tar vi minus där också. Och vad händer då? Jo, x blir ensamt där. 8 minus 4 blir 4. Nu använder jag balansmetoden för att få fram x.
När man har fått fram X, alltså det okända, det obekanta, så kan man ju pröva, har jag fått fram rätt? Är X det rätta? I det här fallet här så ser vi att jag fick fram att X är lika med 4. Om då stoppar jag in 4 i ekvationen, då blir det ju 4 plus 4 lika med 8. När man har fått fram vad X är i en ekvation så kommer man alltid pröva om det är rätt. Det är bra att känna till detta.